Kära tittare, gott nytt år. När jag ska fundera på mitt bästa minne från 1995, så kan det mycket väl även vara mitt värsta minne från 1995. Det här rör ifrån vår serie Sant eller sanslöst. I den serien så fick jag nämligen besök av herrarna Fredde Granberg och Peter Settman. Välkomna till Sant eller sanslöst. Det var så här att det här var på den tiden då jag jobbade med gyttebrottning. Det är så att jag var konferencier. Jag ledde en grupp galanta damer. Ja, det var så att jag gick och la mig i alla fall, och sen när planet skulle gå och de ringde på hotelldörren, ja, då hade jag också stenat. Nej, jag tror faktiskt inte på ett ord av vad han säger överhuvudtaget. Vi ska väcka motståndarlaget. Hallå, är det någon hemma? Vad tror ni? Jag tror det är sant. Du är sant? Ja, jag kan inte så mycket om ridning, kan du? Vad är det som tror att vi kommer vinna upp med händerna en gång till? För det går nu att faxa till Gud. Ja, visst är det sant? Ja, varför inte? Varför skulle det inte vara det? Helt fel. Sanslöst. Skit i den delen, det var överkurs. Ja, jag tror att det är sant. Du tror att det är sant? Ja. Men vilket svar kan det sanna? Ja, jag tycker fortfarande att det är... Kan vi säga båda? Nej, det är sanslöst. Ni tror att det är sanslöst? Ja. Så ni tror att det är sant eller sanslöst? Nej, nu är det ju jag igen. Man. Är det sant eller sanslöst att han har råkat ut för detta? Och de var tre i laget! De var tre i sitt lag dessutom. Ja, en del tog den sanslösa delen på riktigt allvar i den serien. Nu var det ju så att Fredde Granberg och Peter Settman var inte bara med i ett program. De kom tillbaka en gång till, och det gjorde inte saken bättre. Ja, visst. Säg det nu. Ska jag? Ja. Ja, det är inte klokt, va? Ja, inte du heller. Ja. Men du är mys ändå. Ja. Ja, vad blir förbannad? Ja, verkligen.